Den är igång. Vi har gula flammor inne i. Och vi har en pelare av värme där ibland flammor går ut. Så det tyder på att det är en bra förbränning. Gula flammor vet vi att materialet brinner. När det börjar bli mer blåaktiga flammor. Och när värmen börjar komma längre ner mot botten. Nu är det bara här. När den litar sig ner mot botten. Det kommer bli mer och mer blåa flammor. Då är det dags att sluta.